Kära elev i avgångsklassen 99. Använd solkräm. Fick jag bara ge dig ett ord på vägen skulle det vara solkräm. De långsiktiga vinsterna med solkräm har påvisats av forskare. Medan resten av mina råd inte står på stadigare grund än mina egna snåriga erfarenheter. Jag ska ge dig mina råd nu. Njut av styrkan och skönheten av att vara ung. Nej förresten, du kommer ändå inte förstå ungdomens styrka och skönhet förrän den avtar. Men tro mig, om 20 år kommer du titta på bilder av dig själv och minnas på ett sätt du inte kan föreställa dig idag alla möjligheter som låg framför dig och hur fantastisk du egentligen såg ut. Du är inte lika tjock som du tror. Oroa dig inte för framtiden. Eller oroa dig. Men kom ihåg att oro är lika effektivt som att lösa en räkneekvation med att tugga tuggummi. De verkliga bekymren i livet kommer troligen att vara sådana du aldrig ens brytt din oroliga hjärna med. Sådana som slår ner som en blixt klockan 4 en seg tisdag. Gör en sak varje dag som skrämmer dig. Var inte varslös med andra människors känslor. Tolerera inte någon som är varslös med dina. Använd tandtråd. Slösa inte tid på avundsjuka. Ibland ligger du före, ibland efter. Loppet är långt. Egentligen tävlar du bara med dig själv. Kom ihåg komplimanger du får. Glöm förolämpningar. Om du lyckas så tala om för mig hur du bara gjort. Behåll gamla kärleksbrev. Släng bort gamla kontobesked. Stretcha. Känn ingen skuld om du inte vet vad du vill göra med ditt liv. De intressantaste människor jag känner visste inte när de var 22 vad de ville göra resten av livet. Några av de intressantaste 40-åringar jag känner vet det fortfarande inte. Få i dig mycket kallt. Var snäll mot dina knän. Du kommer att sakna dem när de är sönder. Kanske blir du gift, kanske inte. Kanske får du barn, kanske inte. Kanske skiljer du dig när du är 40. Kanske dansar du funky chicken när du fyller 75. Vad den gör, håll inte på att berömma dig själv för mycket. Men var inte heller för kritisk. Hälften av dina val är tillfälligheter. Alla andras också. Njut av din kropp. Använd den på alla sätt du kan. Var inte rädd för den eller vad andra tycker om den. Den är det mest fantastiska du någonsin kommer att äga. Dansa. Även om du bara kan göra det i vardagsrummet. Läs instruktionerna, även om du inte följer dem. Läs inga skönhetstingar. De kommer bara få dig att känna dig ful. Lär känna dina föräldrar. Du vet aldrig när de är borta för alltid. Var snäll mot dina syskon. De är den bästa länken till det förflutna. Och troligen de du kan lita på mest i framtiden. Lär dig att vänner kommer och går. Men kom ihåg att hålla fast i de bästa. Arbeta hårt på att minska avstånden både geografiskt och huvudet. För ju äldre du blir, desto mer behöver du dem som kände dig när du var ung. Bo någon gång i en storstad. Men flytta innan du blir hård. Bo någon gång vid havet. Men flytta innan du blir för mjuk. Res. Acceptera vissa ofrånkomliga sanningar. Priser kommer att gå upp. Politiker kommer att luras. Även du kommer att bli gammal. Och då kommer du att drömma om att när du var ung, då var priserna rimliga. Politikerna var storsinta. Och barn respekterade de äldre. Respektera de äldre. Räkna inte med att någon annan ska försörja dig. Kanske kommer du ha sparpengar. Kanske gifter du dig rikt. Men du vet aldrig när det ena eller andra tar slut. Greja inte för mycket med ditt hår. För då kommer du se ut som 85 när du är 40. Var noga vems råd du följer. Men ha tålamod med dem som ger dem. Goda råd är ett slags nostalgi. Att dela ut dem är som att gräva fram det gamla ur soppinken. Torka av det. Måla över de dåliga sidorna.
återanvända det för mer än det är värt. Men tro mig, vad det gäller solkrämen.